Det där kan bli ett intressant hopp att försöka lösa i videon. Välkomna tillbaka lite. Jag råkade göra bort mig själv lite. Och, ja. Good morning. Are you open? Can I buy something from your bakery? No, afraid not. Not possible. We're closed. I can wait a while. You can wait, but we're closed all day. Day of mourning. I'm sorry. Please accept my condolences. Don't worry about it. Because of Madame Vorarlberg's death, all the shops are closed. Mayor's decision. Try tomorrow. Tomorrow I won't be here. That's a pity. Det är lite intressanta uttal vi har i den här franska lilla dalen. No need to go down there. Varför är allting neråt? Är det kanske någonting franskt? No need to go down there. Men jag vill ju in i bageri. Ja. Jag antar att jag ska försöka hitta notariens hus. Om han inte är i fabriken. Det här ser ju definitivt... Oj, här ligger en grej. Spring. Då ska vi se. Ja, här har vi då, man har stela leder, kronisk huvudvärk och behöver ett studs i ens gång. Titta ingen längre, Dr. Schweizers mirakelelixir, en botemedel för 1000. Jag kan nästan lova att det är, ja, som alltid. Ska se här när jag gör bort mig, men hon dog den 17. Ska vi se, det här ser ju helt och hållet ut som en världens läskigaste robot. Ja. This thing's jammed. Det är antingen ett jättejobbigt pussel eller så är det superenkelt. Det var superenkelt pussel. Han läser ruskigt fort. Det här är jätteläskigt. Det är små söta pussel överallt. Kan jag? Nej. Hur ser? Nej. Ja, får inte hålla på att göra saker i fel ordning. Tråkigt. Hello, sir. Miss Walker, I presume. Have you had a good journey? Everything went very smoothly. Thank you. Do take a seat, Miss Walker, please. Har han mitt papper här? Var fick han det ifrån? I imagine you are aware of the business that brings me here. Of course, I was waiting for you. I am the legal representative for the Universal Toy Company. I'm responsible for... So I understood, Miss Walker. Någon som avbröt henne. Får inte säga sitt namn. Läskigt. Miss Walker, I am afraid that the sale of the Vorarlberg factory is not as straightforward as it first seemed. Whoa there. Everything was agreed. We'd obtained Anna Vorarlberg's consent, and her death does absolutely nothing to invalidate that. Now I have to be back in New York the day after tomorrow, Maître Alfotaire. My client and I are impatient to seal this deal. I understand only too well, Miss Walker. There is an heir, Miss Walker. Excuse me? An heir? But Madame Vorarlberg never married, as far as I know. And in my last conversation with her, she absolutely never mentioned this detail. Miss Walker, believe me, I was more surprised than you are. Anna Vorarlberg sent me a letter 2 days before she died.
Understand, Miss Walker, that had I known about this earlier, I would have informed you. I shall read you the document in my possession. I am so very old. It seems that today life is slipping away from me more quickly than I imagined, and I fear that I will not be of this world to sign the takeover contract for my dear factory. So I must make this confession to you now. My brother Hans is still alive. It would not surprise me if you find this difficult to believe, but it is indeed the truth. You must remember his death, his funeral too, even though you were very young at the time. It was but a sordid charade dreamt up by our father. To him, the very idea that his only son should wish to leave Baladilen and abandon the family business was unbearable. When Hans left, he preferred to think him dead and make everybody else believe this too. He obliged me to bear this terrible secret as well. I repeat that Hans is still alive, so when I die, it is he who becomes the sole and rightful heir of our factory. Okay, I see. If Hans Vorarlberg is not dead after all, then I just have to sign the contracts with him. I suppose you've already contacted him? Where can I reach him? The second half of the letter informs us that Hans Vorarlberg is somewhere in Syberia. I will leave the document in your hands to read at your leisure. Ja. Ja, där. Oj, oj. Jag hade aldrig chansen att se min kära bror igen. Turligt nog, Hans och jag har fortsatt vara väldigt nära i tankar. Genom åren så har jag blivit fört följa hans vandringar i livet, säger vi väl, för att det är helt fel, men fortfarande. Som när han sporadiskt sänt mig nyheter. Vid tillfällen så skrev han mig tillfällen även om det var ovanliga. Som min bror, eftersom han efter hans obehagliga olycka har haft en rädsla för det skrivna ordet. Ja. Hur som helst, han sände mig dessa planer för automatoner som jag gjorde på fabriken, och jag vill erkänna att det är han som har stort inflytande på framgången av våra skapelser. Hans har alltid haft en fantastisk gåva för att andas liv in i objekt genom en intelligent kombination av kugghjul och fjädrar. För det är väldigt konstig röst nu. Min lillebror är ett geni i ordets sanna mening. Låt oss återvända till... Ja... Var lugn att min personliga övertygelse att min bror inte kommer klaga det minsta på att sälja butiken. Om jag redan har gått vidare när du läser detta brev, så är det till honom som detta ska ska adresseras. Jag mottog hans sista brev 6 månader sedan, postat från norr om Sibirien, men inte Nordpolen eller typ Nordhavet heter det va? Jag ångrar att jag inte kan säga att jag har fått några mer nyheter än senare. Jag är medveten om den svåra situation som mitt erkännande och brist på vidare detaljer lämnade i. Men jag önskar att dö med ett rent sinne, helt fel. Men ja, jag skulle vara tacksam, kära mest, fullt i om du kunde informera den amerikanska advokatbyrån som jag har haft handhavanden i dessa utvecklingar. Jag har blivit så gammal, så trött. Will? Med all min respekt och slutgiltiga hälsningar, Anna Vorarlberg. Jag tycker det är faktiskt lite häftigt att hon har textat under sitt namn. Anna Vorarlberg had no further information to add? Unfortunately not, Miss Walker.
I have told you as much as I know. The situation, in legal terms, is now clear. If you want to conclude this sale, you have to find Hans Vollberg. Apparently, there is a body lying in the town cemetery. There also seems to be some ghost wandering around Syberia. It seems you have your work cut out for you. Believe me, Miss Walker, when I say that I am most sorry for this regrettable setback. Most sorry. Great. What now, then? Perhaps you will find out more in the Vorarlberg factory archives. You will find the key in the waiting room. My role in this affair finishes here with the reading of this letter. And now, if you'll excuse me, I must rest. You see, my health is not excellent at the moment, and my doctor forbids me from working for too long. I will not detain you for any longer, Miss Walker. Do not forget to close the door as you go out. Goodbye, sir. Det är så hon stoppar in saker, då får de ju bli osynliga. Vad är det? No need to go down there. Varför är allting neråt? Väldigt negativ världssyn. Jag antar att jag ska approva något. Approva? Vacker svenska. Varför är båda knapparna röda? Här när den ena är... Jaha, nej, det är en grön... Okej, här är en röd knapp. Här är en grön knapp och en röd knapp. Här är en grön plopp och en röd plopp. Båda är röda där inne. Ja. Oj, här är en grej. Vad tog jag just? Aha, en sån... Aha, en teleskopsnyckel, heter det? Ser du? Rödgrön! Grejen är att jag tycker det är väldigt snyggt med förenderade bakgrunder och sånt. Det är väldigt, väldigt häftigt för att det har ju... No need to go down there. Ökat kvaliteten extremt på vad man kunde göra. Spel som Myst när det var nytt var ju hur häftigt som helst. Och kunde väl göra så. Alltså. Det gör även att jag känner att jag är på väg åt helt fel håll om jag ska till fabriken. Spännande skugga hon har. Men jag kan ju säga att... Är hon? Jag antar att det var låst. Does not open from this side, som det heter. Spring! Jo, jag satt och tittade igenom... Vad snäll hon är som lämnar dörren öppen där. Han som ändå bara... Det är så här underbar äventyrsspelsgrej. Jag vet att jag behöver in där igen, så därför lämnar jag dörren öppen. I normala världen skulle man... Just det, kanske skulle ringa kontoret. Hello? Kate? Dan, I'm so pleased to hear your voice. How are you, honey? Did you have a good journey? Have you settled in? It was long, tiring, damp especially, but I'm okay. Especially when you... Everything going as planned? Yeah, I mean, well, not really. It's not exactly what I thought it would be. You know, everything's so different here. Actually, while we're on the subject, I managed to free myself up tomorrow lunchtime. I'll come and meet you at the airport. I hope the flight from Paris won't be delayed. We're expected at the Goldbergs about 8 o'clock. I hope you have the time to take a shower and change, my poor honey bun. Dan, I don't think the Goldbergs tomorrow night is really on. Don't worry, Kate. You'll be as perfect as ever. Anyway, you never have to wear much to look really great. Dan, I'm going to have to extend my stay here. There's 1 or 2 complications. You understand? Kate, honey, what are you talking about? It's only a measly toy factory. The sale isn't going through as expected. I've got to stay a bit longer. Dan, you don't mind, do you? But Katie, you can't do this to me. I mean, it's the Goldberg contract. There's millions of dollars on the line here. I know, I'm sorry. You go ahead. Don't worry about me. I'll get back as soon as I can, I promise. Okay, I've got to go. I'll call you back soon. Love you, honey.
säger inte folk varandras namn väldigt ofta? Eller är jag bara konstig som inte använder folks namn så himla ofta när jag pratar med dem? Det känns som att telefonen var för kort. Det märker vi snart. You have reached Martin and Walmart Associates. We're sorry, but all our lines are busy. Please call back later. Nej. Det hade varit intressant att se om man kunde ringa så här. Okej, är det här porten? Är det här porten som de där läskiga robotmännen med paraplyerna gick in genom förut? Så har den blivit väldigt annorlunda. If that's going to work, it looks like something's missing. Ska den ha den här? Jaha! Okej. Varför? Jag släpper det. Oavsett, spelet påminner mig lite även om Silver som är ett spel som typ ingen har spelat det. Jag tror flera har spelat det. Det finns till och med på GOG liksom, så att många har nog spelat det. Spelet tycker väldigt mycket om, men oj, det var väl vackert här inne. Det påminner om spel som skulle de där fågeln är bara lite läskiga. Jag spelar för mycket spel när man dödade och sånt där, känner jag. Men alltså, verkligen, det här är ju ett hantverk så här gamla spel. Det är väl nya spel också. Nu ska jag inte hålla på och klaga på en bransch. Så, de där musikstingsen är dock lite så här skrämmande för att jag är lite förvånad att det betyder att nu dör du ditt as. Spelat Resident Evil på sistone. Det är ungefär därför. Det är ungefär där det betyder nu dör du ditt as, men sånt som händer. Det är intressant när jag är uppenbarligen att jag borde... Var inte det här... Jo. Det är vad jag kan prata om. Det var... Va? Vad är det här för brev? Är det brevet som var... Nej. Han skulle vara ena vingen på den här fabriken, så jag antar att jag kanske gick rätt direkt. Om jag gjorde det så... Det ser ju onekligen rätt ut. Det här ser ju inte... Varför kan jag göra det här? Ja, men det är vackert. Ja. This thing's jammed. Där fick jag en cylinder. Tack så mycket, antar jag. Det är bra att jag leder. Fruktansvärt vackert. Jo, det jag skulle säga var jag för att jag kollade igenom eftertexterna innan jag började spela och såg att det här spelet hade 2 programmerare och en programmeringslead. Oj. Oj. Här har vi då till Madame Vorarlberg från Perrotin Blanchard Solliciteurs Association of Beliefs. Så heter det inte alls. För det är så på engelska och franska. Ja, exakt. Madame, du har nu fått många varningar. Ska jag hålla på? Nej. Många varningar från mitt
kontor. Jag kan inte sluta göra så här fake fransk accent när jag läser saker. Det är något fel på mig. Angående straffavgifterna på era obetalda räkningar från företaget La Colombe. Den sammanlagda skulden som du är skyldig är för närvarande 47 782. Nej. Jaha, 47 782 francs och 46 centime. Är det väl? Tror jag. Eller var väl centime. Jag är inte helt 100 på det här. Jag advise you att göra er av med dessa skulder genom att skicka det nödvändiga funderna helt fel medlen till vårt betalcenter. I bristen på ett sånt svar från er del för legal proceedings. Oj. Madame, uppföljningsbrev skyldig 80 210 francs. Nu har de faktiskt strukit mängden centime, undrar varför. Från räkningar januari, februari, mars 1998. När skickades de här breven? 2002 år gamla räkningar. Det är rätt schysst. Nej, för sig äger en fabrik så. Oj. Och i fängelse. Ja, det kan man väl för sig. Martino. Kära Anna. Gustav Passeri. Ja, det är troligtvis en man. Jag finner mig själv under den tunga... Ja, du är tvungen att underta vissa procedurer mot ditt företag. En situation jag tycker är extra smärtsam givet det speciella förhållande vår bank har åtnjutit med ert företag över åren. Du erkänner själv att du i någon tid att Novorburg skapande har blivit en finansiell belastning och du till dina och partnerpress jag inte längre att skriva dina, alltså understryka dina, det heter inte det, men dina skulder till banken. Jag är ledsen att säga att vi är tvungna att leva med de ekonomiska imperativen av eran. Ja. Jo, det är rätt på engelska, men jag är inte säker på att det är rätt på svenska. Imperativ är ju en form av... Nej. Det är för detta skäl jag ber er att acceptera de amerikanska investerarnas anslag. Nej. Att ett övertagande kommer på ett ypperligt tillfälle som det bara kan svullna upp era konton och slå fast era skulder. Helt fel. Men det skulle även förmå Vorarlberg skapande att stanna i flytande. Strömlinjeforma produktionen och modernisera produktionsteknikerna. Du kommer så ledes bli möjligt att hålla Vorarlbergs namn levande. En som i sin dag var en garanti av kvalitet och savoir-faire. Savoir-faire? Savoir-faire. Snälla, tro mig, Anna. Men när jag säger att jag ger detta inte bara som en bankman utan även som en gammal vän som inte vill dig något utom väl. Jag vet att ett sånt beslut inte kan tas lätt. Du kan hålla ditt huvud högt, min kära Anna, och vara stolt över dina achievements. Jag kan bara tänka på achievements på Steam och dylikt just nu, så att det går inte. Mina djupaste skulder för att bära sådana obehagliga nyheter, och jag är alltid med din avskrädeshög när du behöver mig. Jag kommer inte ihåg vad disposition heter, så det blev helt annat. Du i djup vänskap, Gustav Passy. Oh my gosh. Invoices, more invoices. I never knew the factory was in such a bad way financially. These last 2 years must have been very hard for Anna Vorarlberg.